John på ljud och Olof på ljus. Och även stort tack till Maria som har ställt upp och spelat både Jesus och elektriker. Och sen tack till Nisse också. Var är du? Där. Hej hej! Nisse! Tack för att jag ställt upp. Tack för att ni kom. Daniel, just det, var är du? Där. Tack Daniel för att du fick till.